När vi jobbar med den vanliga globskuggan så jobbar vi också med en ganska så mjuk pensel. Här kommer vi lägga in skuggan precis i det här lilla vecket ovanför ögonlocket. Och genom att lägga en skugga där så fördjupar vi kundens globlinje. Nu har vi redan en mjuk globskugga som går en bit upp. Därför behöver den vanliga globskuggan vara lite smalare. Så vi gör så att kunden tittar ner. Vi jobbar med våran hand. Så utgår vi ifrån våran lockskugga som vi har lagt. Och så jobbar vi oss fram och tillbaka med små drag längs hela globlinjen. Genom att jobba med små drag och med vårt tumtryck så kommer vi in i alla små veck och vrår som finns på ögonlocket. Och våran skuggning blir jämnare. Den har en förstorande effekt på ögat och den funkar på de flesta ögon. Det man kan tänka på är att man undviker den på kunder som har stora eller utstående ögon. Är det så att vi känner att våran vanliga globlinje blir lite för skarp så tar vi en ren pensel och så jobbar vi med färgen fram och tillbaka. Tänka på att våran vanliga globskugga ska ligga i brynlinjen, alltså från näsan upp i ögonvrå och från näsvingen och ut i yttre ögonvrå. Intensitetsskuggan ligger i ytterkant utav locket. Ofta så lägger man den en tredjedel eller halva locket. Genom att jobba med en mörkare färg på sin intensitetsskugga så ger den illusion av att ögat dras uppåt och utåt. Jag sa att du tar din färg på penseln. Nu jobbar jag med en ganska så mjuk pensel. Utgå ifrån kundens fransrad. Och sen så jobbar vi oss uppåt och utåt, uppåt och utåt. Och genom att börja längs fransraden och jobba oss runt omkring så är det lättare att få en softare övergång från intensitetsskugga till lockskugga och ifrån intensitetsskuggan upp i globskuggan. Är det sen så att ni får lite skuggpartiklar som trillar ner på kundens kind så jobbar vi med en rougeborste eller en puderborste. Och med snabba drag så drar vi bort skuggpartiklarna från kundens ansikte. När kunden tittar ner så ser vi nu att vi har en ganska så skarp kant mellan lockskugga och intensitetsskugga. Och likadant från intensitetsskuggan upp till globskuggan. Då tar man en ren pensel och sen så jobbar man med sin pensel fram och tillbaka runt övergångarna för att få en softare övergång. I den här makeupen så vill vi inte ha några skarpa kanter. Därför är det jätteviktigt att vi jobbar med att få schyssta övergångar. Är det sen så att vi vill brassa på ytterligare lite färg på intensitetsskuggan så är det bara att göra om samma moment igen. Lägga på från fransraden, jobba uppåt och runt och så softar vi övergångarna. Nu vill jag att min skuggning ska vara ytterligare lite mörkare i intensitetsskuggan här. Så då tar jag lite mer färg. Det man bör tänka på när man jobbar med den här skuggningen är att inte lägga den på kunder som redan har brett mellan ögonen. Du ska också tänka på att intensitetsskuggan ska gå ifrån näsvingen
och ut i yttre ögonvrå. Så att du inte stannar din skuggning för tidigt. När du jobbar med en suddad droppskugga så kan du jobba med din snedskurna pensel. Eller så jobbar du med en lite mindre, hårdare skuggpensel. Precis som de andra droppskuggorna så ligger den suddade droppskuggan under ögat. Vi har den mjuka droppskuggan som är den allra bredaste. Som har en milt förstorande effekt på ögat. Vi har den tunna droppskuggan som ligger precis mellan fransraden för att förtäta underfransarna. Och nu så kommer vi jobba med den suddade droppskuggan. Jag kommer jobba med en snedskuren pensel och jag gör så att jag utgår ifrån kundens fransrad och sen så softar jag min skuggning neråt. Den ska vara bredast ytterkant och smalna av inåt mitten. Det man ska tänka på här är att man jobbar ihop sin suddade droppskugga tillsammans med skuggorna som ligger på ovansidan utav ögat. För att få ögat att bli mer kattlikt. Är det så att du tycker att din suddade droppskugga blir lite för skarp så går du in med en ren pensel och softar övergångarna. Du får den här mjuka övergången till den andra skuggan. Något man ska tänka på är att man inte ska jobba med en suddad droppskugga i röd färg när den ligger ensam. Är det så att man har en suddad dropp som är röd så är det rätt att ögat ser sjukt ut. Därför ska man jobba tillsammans med en tunn svart droppskugga för att göra som ett litet staket mellan ögonvitan och den röda suddade droppskuggan.